Han är typ med. Det är påsk. Vad fin du är. Jag vill lämna dig. Hallå? Nej men, vad gör du? Jag trodde du hade åkt för länge sedan. Va? Jag somnade om. Ja men hoppa in där, jag kör det. Här. Nej. Kan inte vi skaffa en ny bil, mamma? Jo, visst, det är klart vi ska göra det. Varför det? Behövs väl inte? Inget fel på den här bilen. Nej. Ja, men jag tar cykeln. Hur tar du dig till jobbet? Men jag tror att den kommer, ser du. Jag tar bussen. Eller, jag vet inte. Taxi. Hej då, mamma. Hej då, älskling. Ha det bra. Du med. Okej, jag heter Kurt, jag är simtränare och badmästare här i hallen och jag ska hålla er i gymnastik idag, eftersom det är simning. Kom ihåg en sak. Hej! Hej! Jag trodde aldrig jag skulle vinna. Ingen fara. Simning är väldigt tråkigt. Kolla på er. Men det övar upp viljan. Om det är någonting som ni får upptäcka när ni blir vuxna så är det att utan vilja kommer man ingenstans. Vilja och uthållighet. Bingo, kolla på honom. Och det är här som simningen kommer in. Vad tittar vi på, älskling? Vad vill du? En dusch eller ledig, jag tänkte att kanske kunde gå och... Dra åt helvete. Jag har lite hetsiga idag. Perversa råtta. Gillar jag verkligen. Katja, Ebba, ni som har tränat hos mig, ni vet vad det handlar om. Kan vi få se en vanlig dag på jobbet, tack. Och så tar vi och sätter lite fart här nu innan vattnet dunstar, va? Ursäkta, ibland så avskyr jag din farsa. Jag med. Efter det var Katjas demonstration. Så delar upp klassen 2-2 och sen kör ni i princip samma race. Det är ju hur kallt som helst. Det är vilja det handlar om. Hata vattnet, älska kaklet. Ingen märker era tårar i vattnet, men alla ser vem som vinner. Poppan. Färdiga. Kunde inte bättre. Bra, Katja. Vad snyggt. Bra! Så jag var super. Varför gillar killarna henne? Måste vara något djuriskt. Jag undrar vad de tycker om henne egentligen. Jag tror de snackar en jävla massa när de är ensamma. Ja. Okej, lite högre då. Åh shit, alltså Ebba, jag kan inte andas. Alltså, det gör ont. Jag har ju ingenting. Nu då? Min dörr. Hur ska man kunna överleva något sånt här pinsamt? Jag tycker säkert på att det var en kul grej. Just det. Vad är det där för någonting? Nej, jag vet inte. Men visst är det fint? Gud. Tjena.
Hej, hej. Hej. Gick det med huvudet? Ja, bra. Bra. Ja, det var ju bra. Ah, ja, men ha det bra då. Du med. Va? Han står här framför och du bara sitter där och säger ingenting. Så här. Fick du maxspärr eller? Nej. Du måste ju ta chansen. Du kan ju inte vänta tills du blir 100 år. Men du dör ju snart. Det spelar väl ingen roll vad du tror att han gillar. Stick iväg och hångla sönder honom nu. Nej. Wow, Camilla. Kom inte hit. Tusen spänn, men om du blir riktigt snäll så kanske du kan få lite rabatt. Du är så jävla rutten i huvudet. Nå, men hur är det själv då, lilla gumman? Rör mig inte! Stick härifrån! Hur jävla äcklig får man vara? Rickard Ekman. Världens äckligaste människa. Jag ska förändra mig. Va? Alltså det här skulle jag gjort för länge sedan. Oh, gud vad spännande. Jag trodde aldrig att du skulle våga något sånt här. Du kan inte ta plastpåsen. Nej. Du tar mycket bättre än den är på. Men det kliar lite. Ja, men det kan du göra ibland. Så. Slappna av. Läs lite. Vem ringer du? Alltså... Va? Vem ringer du till? Hej Erik, det är Camilla. Ja, precis. Jo, jag undrar om du har lust att träffa mig och Ebba en stund. Ja, för vi är hemma hos Ebba. Okej, då syns vi. Hej. Varför gör du så för? Ja, men du vill ju träffa honom. Det blir ju aldrig av annars. Ja, du kunde väl få gjort det själv? Ja, då hade det aldrig blivit av. Men vad ska jag göra nu? Men han kommer väl inte så fort heller. Det här blir perfekt, du hinner precis bli klar. Det är så 30 minuter här. Jag har haft det här i håret i 50 minuter. Men det var väl 60 minuter? Gud, det kliar. Men sätt dig ner, ta det lugnt. Det kliar jättemycket. Men sätt dig ner då. Ta det bara lugnt. Förlåt. Oj då. Kopparfärg. Oj då. Nu går du ner och så förklarar du jävligt noggrant att jag inte är anträffbar. Okej? Okay? Mm. Hej. Hej. Jag var precis i närheten. Ja, du var ju verkligen... Kan du vänta en sekund? Ska jag bara se hur det går för Ebba? Ja. Mm. Ebba, kan du komma ut? Vad tror du? Du förstår att Ebba fick helt plötsligt jätteont i magen. Och nu sitter hon helt enkelt på toa och behöver nog sitta där ett tag. Jaha. Och då fick hon ont i magen nu direkt efter att du hade ringt? Ja, precis. Ja, men någon gång kommer hon väl ut. Det är lugnt. Jag kan vänta. Fast det är nog ingen idé. Alltså, för när hon får så här ont, då får hon verkligen jätteont. Det kan ta flera timmar innan det går över. Stackaren. Vadå, vill du att jag ska gå nu, eller? Ja. Kali kata, sultan kibar salam.
Jag förstår, jag trodde aldrig jag skulle komma härifrån. Det var något helt sjukt alltså. Hittade du soppan? Ja. Åt du den då? Ja. Ja, för en god? Nej. Va? Ja, ja, jag menar det. Jo, till slut så sa jag till honom så här. Du, min dotter är ensam hemma. Jag måste faktiskt åka hem till henne. Då fick jag åka. Tack ska du ha. Han kanske gillade dig. Så desperat är jag inte. Jag läser det. Fick du igång bilen? Ja, du. Så jag tänkte så här, nu är det kört. Då startar det. Har du gjort med håret? Ja, jag experimenterar med lite färg då. Varför det? Du har ju så vackert hår. Ja, ja, sånt begriper man ju inte när man är ung. Vad har du gjort i pannan då? Va? Jag halkade i duschen i skolan idag. Gjorde du ont? Nej. Mamman har skrivit till Indien. Men alltså, halka i duschen? Men ni har väl sånt där halkskydd? Det ska man ha. Har de dragit in på det, eller? När ska vi till Indien? Snart. Jag kommer att få bra betalt för den här artikelserien. Jag vill veta när vi ska åka. Ja, men jag kan inte svara på det. Vi ska åka. Jag lovar. Dear Anita, I am sending you a Christmas greeting. I do understand you and will not judge you for not contacting me. I will stop sending you any more letters. Yours truly, Nira. Dear Anita, this must come as a surprise, or rather a shock to you. I am Ebba's biological mother. I have, through a lot of research, managed to find out where you and Ebba live. I will never force myself onto any one of you. But I do want you to know my real background story. I got pregnant when I was very young, and I ran away from my home. I came to a kind woman's home that helped me give birth to Ebba, or Shivana, as I named her. After that, we tried to survive on the streets. It was very hard, but we got some help from a Hindu temple. We could stay there for almost 2 years until it was no longer possible. And then I had to give her up. I always think about what happened to Ebba. I just want to know how she is. Vad tror du? Hur är det? Har det hänt något?
Hur mår du? Vem är det? Det är Anita. Vad är på baksidan då? Ja. Kom in! Hej. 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 Är Ebba här? Ja, jag menar inte. Behöver du hjälp? Ja, lite faktiskt. Oh, du kan ta mig i mitten. Ja. Oj. Jag vet inte vad som hände. Är du okej, eller? Ja. Vad härligt. Ja, skönt faktiskt. Jag har alltid velat åka tillbaka. Men mamma kommer alltid med en ursäkt för att vi inte ska det. Visst att jag har minnen därifrån. Jag kommer ihåg en karusell som jag vet att jag har suttit på. Och när jag känner vissa dofter så längtar jag. Så jag vet inte vad jag längtar till. Och nu plötsligt har jag två mammor. Camilla! Ebba! Nej. Vadå nu? Hej! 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 Vart tog du vägen? Jag trodde vi skulle gå ner på stan tillsammans. Jag gick och simmade. Ja, men varför sa du inget? Jag skulle det, men du låg och sov. Och sen så ringde Camilla. Ja. Ja, för det har hänt en sak. En lite jobbig grej. Vadå? Min kille gjorde slut igår. Ja, så jag var lite ledsen och bad Ebba komma hit. Vem är din kille? Vilken? Ja, alltså det var lika bra att han gjorde slut faktiskt, för han är ju dum i huvudet. Men ledsen blir man ju, förstås. Ja, men du förstår väl att jag blir orolig när du bara försvinner så. Eller ja, inte orolig kanske, men alltså jag undrar ju var du var någonstans. Jag gick och simmade. Ebba, ska vi inte gå ut och käka ikväll, va? Nej. Jo, men det gör vi, du. Ja, ah, okej. Okay. Ja, men vad bra. Okej. Okay. Då ses vi sen. Lycka till. Rickard. Förlåt, jag kommer inte på någon annan kille. Det gör inget. Men du, ska du inte berätta för Anita att du har hittat breven? Nej. Alltså, när jag och pappa bråkar, då brakar ju helvetet lös. Men det ordnar sig alltid. Men ni kanske inte bråkar om något sånt här. Nej, i och för sig. Vad ska du göra då? Jag vet inte. Neerakuma. Din indiska mamma. Du har ju både hennes mailadress och hemadress. Du har legat där i garderoben. I 2 år. Är du verkligen säker på att du inte ska berätta för Anita att du har hittat det här? Tundercykling. Tundercykling. Varsågod där, mina vackra damman. Tack. Åh, oh, gott det ser ut. Mysigt att vara här, du. Alldeles för sällan vi går ut, du och jag. Eller hur? Mm. 2 biljetter till Romeo och Julia. Jag trodde vi skulle spara pengar till Indienresan. Och inte slösa på en massa skit.
Ja, precis. Hur är det med dig, Ebba? Du är inte dålig, eller? Nej, det är bra. Mamma, jag tänkte på när jag var liten. Innan jag kom till i Sverige. Går det verkligen inte att ta reda på mer än var jag kom ifrån? Allt man vet är att du hittades utanför ett barn. Jo, jag, det där vet jag ju. Men är det verkligen allt man vet? Mm. Ursäkta, vill ni ha någonting mer? Jag kan ta ett glas. Vill du ha något? Nej. Lassi. Det är bra. Det är gott. Va? Nej, jag måste gå på toaletten. Varsågod. Tack. It is now time for me to contact you. I have told Ebba about you. She has many, many questions and would very much like a photo of you. Could you please mail me one? Yours truly, Anita Hultman. Hallå. Oj, förlåt, skrämde jag dig. Varför sitter du uppe så sent? Jag höll på med skolgrej bara. Men godnatt då. Godnatt. Dear Anita, I'm very happy that you contacted me. Are you both well? Here is a recent photo of me. Yours truly, Neera. Jag ska gå och lägga mig nu. Ja, men du kan inte sitta uppe hela nätterna, gumman. Du måste ju sova, förstår du väl? Okej. Du, saknar du din mamma? Nej. Eller det hade varit kul om hon fanns. Vadå då? Jag dör. Du har mejlat henne. Shit, vad lika ni är. Tänk om du hade stannat kvar där i Bombay hos henne. Vem hade du varit då? Jag vet inte.
Gud, vad konstigt. Vad tror hon jobbar med på sjukhuset? Alltså, hon har ett jobb i alla fall. Tänk, de flesta som man ser på tv som har adopterat bort, de har ju inte ens något jobb. Nej. Tänk om hon är rik. Nej, rik är hon säkert inte. Träningen börjar nu, Ebba. Jag kommer. Om inte jag kommer med den här uttagningen så ger jag fan i det här. Men det är klart du gör. Så, lycka till. Glöm inte väskan. Hej då. Okej, ni vet vad som gäller. Under 59:40 sen är ni med. Jag vet att ni har den kapaciteten, så visa det nu då. Okej, då kör vi. På era platser! Nästa år så är du där också. Okej? Okay? Dear Anita, how did Ebba react to the photo? I was not sure it was the right thing to do. It would be better if we could see each other in person. Please answer yours truly, Nida. Hon vill träffas. Jag ska skriva. Vad vill du? Jag vill träffa henne. Men jag vill inte åka med mamma. Skulle du åka ensam, menar du? Vadå? Åka utan att säga något? Ja, varför inte? Men det blir ändå ingen resa med mamma. Känns jag väl så. Men tänk. Det kan ju hända vad som helst om du åker till Indien ensam. Det är livsfarligt. Inte om du följer med. Va? Ja, vi skulle ha så skitbra om vi var två. Tror du? Vad skulle vi få pengar ifrån? Sånt fixar sig alltid, vad säger du? Det är fan så mycket bättre än att sitta här och mögla. Ja. Och så slipper du Rickard. Du, vi kan äta curryris hela dagarna och lägga med de vackra indiska pojkarna. In India. We don't know exactly when, but let's keep in touch. Yours truly, Anita. Nu är vi på väg. Shit! Nu ska vi få tag i pengar. Alltså, det här är värt hur mycket som helst. I'm
livsverk. Inte det förnedrande. Tänk på de stackars indierna. De behöver er slant. Tänk på de stackars indierna. Skänk en slant. Här har ni en tvättäkta indier. Mamma? Ja? Har du sålt den artikeln? Bollen. Va? Ja. Ja. Fick såklart inte lika mycket som jag trodde. Men då kan inte vi resa, va? Jo, klart vi reser. Vi gör det sen. Men jag tänkte i alla fall åka på det här lägret. Det kostar 4 000. Vad är det? Adoptionsläger. Det har du inte sagt något om. Nej, men jag tänkte att det skulle vara bra. Varför det? Men varför inte? Jag är adopterad, därför jag träffar fler av samma sort. Jaha, ja. Är du säker på att du vill åka då? Ja, varför är du så misstänksam jämt? Nej, men jag måste ju räkna. Men bara för jag vill åka på ett adoptionslag behöver inte det betyda att det är ett problem. Jag mår skitbra. Ja, ja, ja. Men du kan ge mig pengarna så betalar jag in. Jag måste göra det snart. Ebba, jag får ju räkna på det. Men mamma, du skulle ju sluta. Men gud. Men jag trodde jag hade slutat för länge sedan. Oj. Vem kan ro utan åror? Vem kan skiljas från vännen sin? Du kommer ihåg vad du ska säga nu? Ja. Hej! Vi kommer från Roslagens ornitologiska förening och vi säljer lotter till förmån för fåglar. Nej, tack. Kärring. Hej, vi kommer från Roslagens ornitologiska förening. Hej, vi kommer från Roslagens ornitologiska förening. Och vilka är ni då? Va? Ja, vi kommer från Roslagens ornitologiska förening. Och vi säljer lotter till förmån för... Fåglarna. Fåglar? Ja. Och man kan vinna en ny bil, en resa till Miami, en tvättmaskin, en dammsugare. Och dragningen är den sista varje månad i Aftonbladet. Vill ni ha en lott? Skit. Kul. Kul med ungdomar att göra nyttigt. Jag köpte nästan alla överallt. Men för ett helt år? Ja, men B&W är extra pris på sådana OB jag behöver. Jag kan inte ha någon annan sort. Blir de inte gamla då? Alltså du fattar ingenting. Nej. Men pappa, du är kille. Ja. Och det här är inte ens ditt område. Nej. Men det är jättebra om man har på lager. Ja, precis. Ja, för det blir ju jättejobbigt om jag ska iväg på kvällen och handla. Och så kanske jag inte hinner fram. Och så står jag där i mina fina vita byxor. Och så blöder jag. Ja, det räcker, det räcker. Hur tror du det känns? Alltså pappa, fattar du hur det skulle kännas om någon jag känner kommer när jag står där hela tiden? Ja, men du får. Tack pappa. Ja. Hejdå. Hejdå. Hittar du någonting? Okej, sätt igång med era collage nu och fantisera fritt, hörni. Alltså, vi måste hitta något billigt. Djur håller på som du gör. Rickard, rulla tillbaks. Rulla tillbaks. Mogen han är. Åh! Sånt där lär du slippa in i alla fall.
Hur många människor finns det i Indien? Typ en miljard. Och hälften av dem är killar. Alltså 10% av dem lär ju vara snygga. Hur många blir det? 50 miljoner snygga killar. Och jag... Men pengarna från läget så räcker det precis. Har Anita sagt ja? Shh. Nej, men jag tror hon kommer göra det. Bra. Aj! Nu kollar in din MSN så kanske jag lägger av sen. Okej. Vilken jävla idiot han är. Jaha, Ebba och Camilla verkar ju vara färdiga med sitt kollage. Nej. Vi ska väl koppla upp här och se vad ni har gjort för någonting. Men... Hur kan han tro att jag vill se honom naken? Ni är en jävla jättesnopp. Men skit i honom. Jag ska hem och snacka med mamma om läget. Hänger du med? Men jag är spanska. Men ring sen och berätta. Mm. Ah. Hej då. Hej. Hej. Hur är det med magen? Magen, det är ingen... Alltså jag kan ju ont i magen ibland sådär, men nu mår jag jättebra. Alltså jag är jättebra magen. Ja, vad bra. Mm. Hur med din mage? Ja, den mår bra. Erik, kom nu. Vi måste dra. Ja. Men ja, kul att ses. Vi ses sen. Mm. Det är lite bråttom. Man ska betala in sig nästa månad. Jag tänkte att jag kunde göra det. Oj. Vill du ha hjälp? Nu är det helt trasigt. Ja, får jag lämna bilen på verkstaden igen? Då har inte vi råd med det här lägret, va? Jag har redan betalat det. Va? Jag har tänkt väldigt mycket på det. Jag tror att det vore jättebra om du åkte på det här lägret. Blir du inte glad? Det är såklart jag är glad. Jätteglad. Går inte utan de pengarna. Vad ska vi göra? Jag vet. Vadå? Ja, precis. Jag är väldigt känslig just nu, så hon klarar inte av att vara bland andra indier. Nej, det gäller alltså adopterade överhuvudtaget. Från alla länder. Ja, och som mamma blir man orolig, förstår du. Pengarna. Ja, precis. Och vad beträffar anmälningsavgiften, får man tillbaka hela summan då? Ja, jättebra. Skulle du kunna posta den redan idag, är du gullig? Ja, tack ska du ha. Mm, tack, hej. Jo, förresten, får jag den till på fredag? Ja, vad bra, hej. De skickar en utbetalning på hela summan. Ja, men då är den ju Anitas namn. Ja. Den kan ju inte du hämta ut. Jo, men jag lånar hennes lägg. Men inte det lite väl? Så, jag menar... Men det är ju mina pengar, jag har ju redan fått dem. Jag använder ju bara dem till någonting som är viktigare för mig nu. Ja, okej.
Men du, var ska vi bo i Indien? Vi har bara pengar så det räcker till resan. Vi kommer liksom inte klara oss när vi väl är där. Jo, men vi kan väl bo hos Nira? Mm. Ja, men jag mejlar och kollar. Det går säkert jättebra. Dear Anita, I think it's important that we talk before you and Ebba comes to visit me. Can I call you at your home? What time would be suitable for you? Oh, nej, nej. Nej! Ska hon ringa imorgon 12:00? Men hon vill ju prata. It's the only way I know. The only way to go. Jag kan väl inte föreställa Anita? Nej, hon vet ju inte hur mamma låter. Nej, men då kan ju du prata själv. Hon kanske känner igen min röst. Men är du dum? Tänk om Anita kommer hem nu. Men mamma kommer aldrig hem till lunch. Tänker du hjälpa mig eller? Ja. Ja, ah, vänta. Jaha. Det var posten. Pengarna från lägret. Men hur ska du kunna komma åt Anitas lägg? Ja, men det är ju ordnar sig. Hej! Hej! Vad gör ni hemma? Vad gör du hemma? Hör, mitt möte blev inställt. Vi tänkte käka lite lunch bara. Ja, vad bra. Jag ska göra en omelett. Det räcker till er också. Vi har redan ätit. Va? Ja, så jag är proppmätt. Jaha. Ja, jag gör en omelett så får ni ta om ni vill. Vi kan fixa till något. Ja, jag kan packa upp. Jaha, ja. Tack. Ja, jag tar det lugnt nu. Ja, du kan ju behöva vila lite. Kan jag? Alltså, hon menar du jobbar ju så mycket. Kom nu, mamma. Va? Vad är det här? Ja, då får du så skönt. Hinner ni verkligen? Ja, vi är flera timmar ledigt. Vi är inga lärare SO. Det här var skönt. Bra. Den är lite lyx nu. Var det så skönt? Ah, nu kommer hon ligga där ett tag i alla fall. Jävlar. Du lovade. Här. Anita Hultman. Hello, Nira. Nice to hear from you. Yes, I'm also very surprised. How did she take it? She was happy to hear about you. When? Soon, in October sometime. Ebba! If we really want to stay at your house. Ebba! Yes, yes, very much, yes. I will call you as soon as we have the tickets. Okay. Yes. Bye-bye. Oh, hur känns det vid? Vad gör ni? Vi satt och pluggade. Men det fixar sig, mamma. Gå och lägg till badkaret igen. Nej, jag har badat färdigt nu. Jag klär på mig och sen gör jag omeletten. Systemet var helt felmonterat. Vem hade fixat det egentligen? En vän. Ja, du, sådana vänner behöver man faktiskt inte. Ja, 2465 då. Tackar. Och så får du den där av mig. Har du legitimation? Ja.
Nähä, jaha, okej, okay, men alltså... Men jag har ju varit här förut. Mm. Är du ny, eller? Ja, precis, och chefen är inte här så jag måste ha ett lägg. Men alltså, jag har glömt det hemma tydligen. Men vad gör man då? Kontanter, eller? Jag har inte det. Nej. Då gör vi så där. Så där. Och så får du hämta upp bilen lite senare helt enkelt. Mm. Men tack för hjälpen du. Ha en jättetrevlig dag. Ja, detsamma, detsamma. Jag skulle hämta bilen, vet du. Mm. Mm. Då hittade jag inte lägget. Kunde inte betala. Jag letade överallt. Så kom jag hem, letade alla lådor överallt. Vet du vad jag hittade? Nej. I handväskan. Oj. Spärra in mig. Jag blir tokig. Ska jag tro gå och simma nu? Men nej, jag tänkte inte gå faktiskt. Jag funderar på att sluta. Va? Nej. Alltså, det är inte klart än. Jag bara tänker på det. Ja, det får vi prata om, du. Fundera på det, verkligen. Stäng dörren. Ja, alltså, om det finns någon simbassäng i närheten. Ebba Hultman. Va? Nej. Ebba Hultman. Jaha. När skickades de tillbaka? Jaha, ja. Ja, tack. Ebba, kom och sätt dig lite. Jag vill prata lite med dig. Nu? Ja, nu. Det här adoptionslägret. Har du bokat av det? Nej. Ja, jag pratade precis med dem och de sa att jag hade avbokat din plats för att du var överkänslig mot att träffa andra adopterade just nu. Du är misstänksam. Så det här är ingenting som du känner till något om? För det här är hos polisen, eller? Ja, det kändes väldigt konstigt. Jag förstår ju om du ångrar dig. Ja, okej, jag tog tillbaka min anmälan. Men vad är det med det? Då måste jag berätta allt för dig samma sekund som jag gör det. Du kan ju inte ändra saker i mitt namn. Nej, förlåt. Hej då. Vänta lite. Vänta. Du, varför? Det var ju du som ville åka. Ja, men inte längre. Okej, låt mig vara. Pengarna då? Nu, de har skickat tillbaka pengarna. Var är de någonstans? Behöver du pengar till något? Är det så? Varför svarar du inte? Svara! Vart ska du? Jag ska iväg en stund. Du, har det hänt något? Nej! Nej, men vad är det då? Ingenting, gå in nu! Trevlig resa då. Tack. Hej, varsågod och sitt. Hej, jag ska hämta biljetten när jag ringde om. Ebba Hultman. Just det, det var ni som skulle åka redan ikväll. Då ska vi se, vad roligt. Där var dina biljetter. Ska vi se, där, varsågod. Oj, det var många hundralappar. Mm. Går det att ändra sig? Ja, så om du vill boka om dem så måste du göra innan klockan 6 idag. Men biljetterna gäller i 1 år.
Du kan ju beställa avbeställningsskydd. 425 kronor kostar det. Nej, det är bra tack. Du får ha en trevlig resa. Hej då. Jag ska bara hänga upp det här. Förlåt om jag är lätt stressad när jag ringde. Men jag vill gärna prata med någon som känner Ebba. Ja, det är ingen. Hänger du tvätt? Nej, jag håller på att sluta. Vi har aldrig bråkat, Ebba och jag. Ja, det är ovanligt. Ja. Vi har alltid kunnat prata om allting. Det har varit väldigt öppet liksom. Och så nu... Så bara stänger hon mig ut. Och hon... Åh, är ni så irriterad? Hon säger att hon ska sluta med simningen och det är ändå det bästa hon vet. Ja, men de blir ju så där ibland. Ja, men alltså det händer så plötsligt. Jag vet inte om det är för att vi inte åkte till Indien. Alltså vi har ju planerat det i flera år och så blir det alltid liksom att man skjuter upp, du vet. Alltså, det är så dyrt också och så tänker man att vi gör det nästa år och... Fan, vi borde ha åkt för länge sen egentligen. Vad fint du hänger. Min förre man, alltså min exman då. Jag har ingen man just nu. Han... Ja, han tyckte vi kunde leva ihop utan barn. Så att när vi skilde oss så adopterade jag Ebba själv. Det var bra gjort tycker jag. När dog Camillas mamma? Camilla var ett. Var du uppfostrat Camilla själv? Ja. Som du och Ebba. Såna där har inte jag. Åh, så jag känner mig som världens sämsta mamma. Jag vet inte vad jag ska göra. Åh. Om du frågar mig så tror jag inte att Ebba kunde ha någon bättre mamma än du. Vill du ha kaffe? Ja! Alltså det är en öppen biljett, vi kan ändra till imorgon om du vill. Kom, vi sticker till ambassaden, vi måste fixa visum. Men det är mitt i terminen. Vad spelar det för roll? Vi skulle ju åka nu. Och då vill du inte åka? Vill du inte åka? Jo, men varför måste vi åka just nu? Okej, när då? Imorgon? Nej, men... Eller? Fan, jag kan ju inte bara lämna pappa så här. Åka i natt, liksom. Fan, vad dåligt. Jag trodde inte jag om dig. Vilken svikare du är. Herregud, vi ska åka till Indien. Det är inte det. Men fattar du inte hur jävla sinnessjukt det är att åka i natt? Men du var ju med på det. Men du och Anita har inte ens pratat ut om det här. Och när ni gör det så kanske allt löser sig. Och då åker vi till Indien. Men det är hon som har gått bakom ryggen på mig flera år nu. Men du gör ju precis samma sak som hon nu. Fattar du inte det? Jag är så trött på alla jävla som sviker mig. Vänta! Men hej Ebba! Jag tycker du är en jävligt äcklig subba. En sak ska du ha jävligt klart för. Det är en viss skillnad mellan dig och mig. Dessutom är en usel simmerska. Du borde tänka på något annat för din framtid. Vad fan säger du?
Vi kan väl prata? Vi har pratat färdigt och jag. Du kan dra åt helvete. Dear Nira, something has happened here and we will not be able to come and visit you as we have planned. I will call you soon and tell you more. Anita. Ebba. Hej. Hej. Vad skönt att du är hemma. Jag satt och väntade på dig. Ska inte du gå och sova i sängen istället? Det är något jag vill berätta för dig, Ebba. Inte nu, mamma. Jag orkar inte. Jo, jag vill göra det nu. Jag har väntat. Kanske för länge. Men... Du vet, du har ju frågat mig många gånger om din bakgrund. Och om vilka dina biologiska föräldrar är. Jag vet. Jag tror inte säga något mer. Jag vet allting och du har ljugit för mig hela tiden. Vänta lite nu. Så många gånger som jag har frågat dig. Lyssna på mig. Nej, jag tänker inte lyssna på dig. Du bara köpt mig för du inte kunnat få något barn själv. Här ligger de, eller hur? Vänta lite. Släpp! Ja, men släpp! Jag släpper. Släpp, sa jag! Du är inte min mamma. Jag är ledsen, men jag vill verkligen prata med dig nu. Snälla, släpp in mig. Ebba. Jag kan ju förklara det här. Det är mer komplicerat än... Jag älskar dig. Vi pratar imorgon. Hallå? Hallå. Är Ebba här? Nej. Vet ni var ni är någonstans? Ni vill simma kanske? Det här låter som en ganska konstig fråga, men vet du någonting om ifall hon har planerat att åka till Indien? Indien? Nej. Men till Indien har hon väl alltid velat åka? Ja, men alltså just nu. Camilla, det här är allvar. Jag är rädd att hon är på väg. Åka till Indien ensam utan att säga någonting till mig. Det tror jag inte hon skulle göra. Hon har tagit mitt ID-kort och tagit ut mina pengar. Det trodde jag aldrig hon skulle kunna göra. Nej. Men det låter ju inte likt Ebba. Om du vet någonting så måste du berätta det. Ja, men jag vet inget. Har hon åkt? Igår, 11:30 tror jag.
Hallå? Jag skulle vilja ha ett telefonnummer i Indien. Det är en kvinna som heter Neera Kumar i Bombay. Where do you want to go? I can take you to the best hotel in Bombay. Cheap and clean. Very clean. Where's my bag? It's right back. Oh, thank you. I want to go to this hotel. Hotel Lakshmi. Oh, it's my uncle's hotel. Very good. Really? Yes, only 50 rupees by taxi. Come on. Come on. Come on. Come on. So you're going to Hotel Lakshmi? Yes, sure, of course. Vi skrev mejl i ditt namn. Och någon av er låtsades vara jag i telefon. Förlåt! Alltså, det är mitt fel alltihopa. Jag skulle också ha åkt med. Fan kan du vara så jävla dum! Ja, nu tar vi det lite lugnt här. God, så den här Neera då. Om hon inte hade skickat det där brevet från början så skulle ju Ebba aldrig ha åkt ner. Det är faktiskt olagligt! Man får inte det! Vad gör vi? Jag åkte till Indien. Vad gör jag? Om polisen ringer, eller nej, om någon ringer så svara snälla. Du ska få mina nycklar. Här. Jag åkte till Arlanda. Åh, helvete. Vill du köpa min bil? Men jag har pengar. Kom, jag kör dig. Jag är strax tillbaka. Du stannar. This is not Hotel Lakshmi. This is the same, but better. My uncle's hotel. You took me to the wrong hotel. Lakshmi is a dangerous hotel. You want a safe one, don't you? Come on. Come on in. Come on. Chacha ji. Grazie. 100 rupees per night. Is that okay? Yeah. How long you stay? I don't know. Okay. Do you want to see your room? Yes. Chabi. Come on. Nu är det gate 17. Trevlig resa. Tack. Hej.
Bombay, Indien. Visum? Har ni inget visum? Vad fan säger du? Va? När går nästa plan? 23.30 ikväll. I want to be alone, please. Okay, sure. No problem. But have some chai. Good night. Sleep tight. Fine too. How was the breakfast? Nice. Do you know where Mahatma Gandhi Hospital is? Yes, I know. Do you promise to take me to the right place this time? Yes, of course. The hospital is very close now. Okay. Are you okay? Good. Don't worry. नीरा कुमार को आए देखने आए हैं क्या आप जानते हैं वो कहाँ काम करती है डॉक्टर कुमार ऑर्थोपेडिक्स वार्ड C4 फर्स्ट फ्लोर शुक्रिया शी वर्क्स इन वार्ड C4 शी इज अ डॉक्टर यस दैट्स व्हाट शी टोल्ड मी आर यू सिक शी इज माय इंडियन मदर गो एंड सी हर आरंट यू कमिंग विद मी नो दिस इज नॉट फॉर मी यू गो अपस्टेयर्स Go that side. Thank you.
Förstår du hur det känns för mig när du bara har gett dig iväg sådär? För jävligt kan jag tänka mig. Du vill väl träffa henne fortfarande, eller? Va? Mm. Jag behöver inte vara med. Nu, jag förstår ju att du vill träffa henne själv. Det är inga problem. Mamma, jag vill verkligen att du följer med. Well, now we are finally together after all misunderstandings. I know it was wrong on my part to contact you. I know I was not supposed to do that. It's just that I always wondered how Ebba was doing. I was very happy when I got your mail. I really thought it was from you, Anita. I'm really sorry, Anita. Don't be. Vill du gå härifrån? Jag ser mig själv i henne. Jag vet. Jag ser det också. Not poor, so why did you give me away? I was very young when I met this boy, and I became pregnant. I couldn't go back home, because in India it's shameful to have a child out of marriage. And I knew very well that you and I could have never survived in the streets. And I wanted you to survive. And your parents? They died a few years ago. I live in their house with my sister and her two children. Maybe I can see them sometime. Yes, sure, whenever you want. I can see that you and your mother love each other very much. I want to tell you something. I don't blame you for contacting us. I understand you.
And I'm happy that I met you now. Okay, anybody wants chai? Yeah. Well, I think that's a good idea. Hello, could we have 3 chai, please? Do you swim? Yes, I do. In fact, when I was younger, I did a lot of swimming. And I still like it a lot. So do I. She's very good. And I like it too, actually. Märkligt. Jag grät inte när jag träffade Nira. Det kanske kommer. Jag känner en sån ömhet för henne. Inget anklagande. Jag längtar hem. Jättemycket. Och jag saknar dig. Tänk nästa gång vi åker till Indien, då borde vi bara betala flygbiljetten så bor vi gratis hos Nira. Mamma. Det bara skämt. Fast alltså allvarligt att det vore väl inte helt fel med vintersemester i Bombay. Det var jätteskönt. Och vad bra med en läkare i familjen. Eller hur? Det är inte det. Ja. Hej! Bitt! Bitt! Hi. Are you living already? Yes. Bye, Rupesh. Do you need anything before I go? No, just to come back one day. Mamma, får jag 1000 rupees? Får jag 1000 rupees? Thank you very much. Very nice. Hope to see you again soon. Bye. Goodbye too. Bye. Hey, hey. Jävla tråkigt när du var borta från skolan. Det var så sjukt trist att jag typ inte ens kunde gå upp på morgonen. Nej. Åh, det var helt hemskt. Var det någon som undrade vad jag var? Som Erik till exempel. Mm. Just det, jag har pratat lite med honom. Om vad då? Jag tror han kommer där borta. Vad har du sagt? Alltså inget särskilt. Bara att du gick vilse i Bombay och att du blev bortrövad till ett harem där du fick äta ormar till middag varje dag. Och så lyckades du smita iväg från 2000 vakter. Ja. Hej. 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 Var ska ni? Hem till mig. Vill du följa med? Mm. Okej. Okay.